Innan man bygger ihop mätstationen så måste man installera lite mjukvara på Node-MCU-chippet som ser ut så här. Och för att det här ska fungera och kunna skicka data till internet så måste man ha in lite mjukvara, och det är lite komplicerat. I den här videon så kommer jag visa hur man gör på Macintosh, och det första man gör är att gå till luftdata.se. Och här går man in på bygg en mätstation, och för att hitta instruktioner, och den första instruktionen handlar om vilka komponenter man behöver, och den andra steget här behandlar hur man ska installera firmware. Och det första man måste göra är att installera en drivrutin som gör att min dator kan kommunicera med det här chippet. Och då klickar jag, eftersom jag har en Macintosh den här gången, på den här länken, och då kommer jag till en GitHub-sida, och här så finns drivrutinen för som gör att man kan kommunicera med chippet, och då klickar jag på den här och så väljer jag download, och då kan jag ladda ner den här CH34 install version 1.3.pkg som jag sparar. Och när jag har sparat den så hamnar den i min downloads-katalog här. Och jag kan helt enkelt dubbelklicka på den. Väljer fortsätta och installera för alla användare, och sedan installera. Här måste man slå in sitt administratörslösenord, så att om man inte har en dator där man har administratörsrättigheter på, så måste man först fixa det. Men det har de flesta. Och sedan, för att det här ska ta effekt, så måste man sedan starta om datorn, och det får jag ta och göra alldeles strax. Men så länge som det här ser ut att fungera så är själva drivrutinen installerad. Och utan den här drivrutinen så händer det inte särskilt mycket när man sedan kopplar in det här chippet via USB så här in i datorn. Det är viktigt att den här drivrutinen finns först. När man har installerat den här mjukvaran så kan det uppstå ett litet problem, och det beror på vilka säkerhetsinställningar man har på sin dator. Här kan man behöva gå in i säkerhet, security privacy heter det på engelska, och så kan man eventuellt så blir installationen av den här drivrutinen blockerad, och då måste man säga åt datorn att den ska tillåta den här drivrutinen att installeras, och så börjar man om igen. När sedan drivrutinen är installerad så ska vi installera ytterligare mjukvara som heter Arduino, och den hittar vi på den här länken. Och Arduino-mjukvaran finns för alla operativsystem nästan. Och det är den här Arduino IDE som vi ska hämta. Och här har vi macOS-versionen som vi väljer i det här fallet. Och då kommer man sakta men säkert kunna ladda ner det här. Så där, och när filen sedan är nedladdad så öppnar vi den och extraherar den. Och det här programmet Arduino kan vi då helt enkelt dra till våran programkatalog, och sedan så kan vi köra detta programmet. Vi kan backa tillbaka här. Samtidigt så har vi instruktionerna för luftdata, och vi väljer att öppna detta. Och det här programmet Arduino, det använder vi för att kunna hämta och konfigurera den mjukvara som behövs för att det här chippet ska fungera och ska kunna prata med luftdatas servrar. Och när Arduino är öppnat så följer vi bara de här enkla instruktionerna här. Så
Vi väljer File och sedan så väljer vi Preferences och Additional Boards Manager. I det här fältet så ska vi klistra in den här länken. Och det här ser likadant ut som det gör på den här sidan. Det här programmet ser likadant ut för alla plattformar, så att det här ska gälla oavsett om man kör Windows eller Linux. Och när vi har klickat på det så går vi till Tools och Board Manager. Tools, och sedan så har man Boards Manager. Det är den första här på Board Arduino, Genuino, Uno, Boards Manager. Och här ska vi lägga till ESP8266, och ESP8266 är det här chippet. Och det är det som är själva hjärtat i den här kretsen och det som vi ska kommunicera med. Så här har vi det, ESP8266, och vi väljer Install. Och vad som händer nu är att Arduino-programmet laddar ner och installerar, så att säga, drivrutinerna som gör att man kan installera mjukvara på just det här chippet. När vi sedan har kommit så här långt så kan vi ta och stänga det här fönstret, och då ska vi hämta precis den mjukvaran som gör att vi kan använda det här chippet för att styra sensorn och skicka luftdata. Så vi sparar den här filen som är länkad här, som innehåller mjukvaran, och den laddas ner ganska snabbt. Och sedan så kommer vi till ta reda på rätt port, och det kan vi fortsätta att använda det här Arduino-programmet. Det är det sista vi behöver det här programmet till just nu. Och vi går då till Tools och sedan så väljer vi Port, och här ser vi att det inte har hänt någonting eftersom vi inte har kopplat in sensorn. Så sensorn kopplar vi så här. In med micro-USB här och sedan in i datorn. Och det syns inte här, men det här är bara en vanlig USB-koppling som jag stoppar in här i min USB-hub. Och då ser vi att det kommer upp en port här. Man får vänta några sekunder. Som heter CU/USB to UART. Och det här är den port som det här chippet nu är kopplat till datorn via. Och det är med hjälp av den här porten som vi ska skicka mjukvaran så att den fastnar i det här chippet. Så nu kommer vi till det som är lite krångligt. Det vill säga, vi ska ta och skicka den här mjukvaran till chippet. Så det vi gör är att vi stänger ner Arduino. Det här är viktigt, för att vad Arduino-programmet har gjort nu är att den liksom håller koll på det här chippet, så det måste stängas av, annars så är det inte fri väg här mellan datorn och chippet. Så vi stänger det, och sedan så öppnar vi en terminal. Och hämtar jag här. Och det går att använda det inbyggda terminalprogrammet. Det finns olika terminaler, det spelar inte så stor roll. Och i terminalen så ska vi exekvera det här följande kommandot. Och antingen så kan man chansa och bara kopiera detta, men det kommer inte fungera. Vi måste komma ihåg då att vilken port, och sedan också var någonstans som Arduino-mjukvaran är installerad. Det här kan variera lite. Och det kan vara lite komplicerat. Men vi kan börja. Så den först så säger det här kommandet att vi ska gå göra en svala. Alt-GR, och sen så finns det är lite svår att hitta, men man kan kopiera och pasta annars. Library och Arduino. Arduino 15. Packages. Och det som man kan göra här är att man behöver bara skriva de första bokstäverna, sen kan man trycka tab, så det är därför som jag skriver så snabbt här. Sedan så har vi ESP8266. Det är drivrutinen för just det här chippet. Och sedan så fortsätter den med Tools. ESP Tools. ESP Tool 0,412. Än så länge så bra. / ESP Tool. Okej, så långt hade jag kunnat skriva av allting som stod här.
Sedan så vill jag skriva minus vv. Eller vv. Det går lika bra med bindestreck, det måste inte vara ett minus. Men det är viktigt att de är små bokstäver här. Minus cd, eller streck cd. Node mcu, node mcu. Minus cb. 57 000 57 000 57 600 minus CA 0 X 1 2 3 4 5 nollor. Oops. Minus CP slash. Och nu kommer vi till den här sökvägen dev. Okej, okay. Här finns det en massa olika och nu gäller det att vi kommer till, och då kommer vi ihåg att den heter någonting på CU. Och sedan, vad heter den sen? Det finns, trycker man tab här så får man tre alternativ. Bluetooth, Samsung, det är inte de två, utan det är den här Slab USB to UARTS. Eller Slab USB. Okej, okay. Nu ser det ut som att detta ska funka. Och det här står också då att du måste anpassa porten efter CP. Det här är porten. Så att den blir rätt. Och sökvägen till firmware efter CF. Och det har vi inte gjort än. Utan vi ska till med CF. Och nu så var det så att när jag laddade ner den här firmwaren så hamnade den i min downloads-folder. Här ligger den. Latest.en.bin. Så att då kan man göra sådana här svala. Och sedan downloads. Och sen så heter den latest i en bin. Okej. Okay. Vi testar. Och nu sätter den igång. Det står erasing flash. Och nu så säger den writing flash. Sakta men säkert så skriver den. Den ser, det blinkar lite på den här också. Det är ett bra tecken, hoppas jag. 17%. Och det här går lite sakta, men i sammanhanget så är det väldigt lite tid. Så det som händer nu är att, och det är viktigt att man inte kopplar ur det här chippet, för då kan det förstöras. Och viktigt att man inte heller stänger den här terminalen som programmet körs i, utan man måste låta det här gå sakta men säkert tills det är färdigt. Och efter ett tag så har den här kommit till 100% och den har slutat blinka och vi får ett meddelande här. Starting app without reboot. Och här verkar det som closing bootloader. Det verkar som att allting ska fungera. Och har man kommit så här långt så bör man ha installerat firmwaren. Och nästa steg blir att börja bygga ihop själva luftdatastationen.